I denna genomgången så ska vi gå igenom en uppgift, men då måste vi bara ha koll på uppgiften dessförinnan. Och där fick vi fram minus 143 grader Celsius. Alltså då hade vi den lägsta temperaturen på Mars är 143 grader Celsius som vi räknade ut i uppgiften innan. Nu så ska vi teckna ett uttryck och räkna ut den lägsta temperaturen vid ekvatorn. Och då står det i den blåa rutan, men vid ekvatorn är den lägsta temperaturen 30 grader Celsius högre än den lägsta som har uppnåtts. Och då så när det är högre är detta, då har vi en addition, det vill säga minus 143 plus 30 grader Celsius. Och ska vi räkna ut detta, då kommer vi att få det till minus 133 grader Celsius. Inte 133 utan 113, förlåt mig. Vi ska ju byta ut den till 13 tiotalet. Eftersom minus 143 plus 30 är ju lika med 113. Minus 113 såklart. Har du glömt det här med att räkna med negativa tal? Då kollar du på dallesmatte.se och titta på genomgångarna som jag har där.